Jag tänkte ta upp ett tema som inte alla vågar prata om i dessa politiskt korrekta tider. Nämligen, är Sverige på väg in i inbördeskrig? I min värld så är Sverige faktiskt på väg in i inbördeskrig, därför att situationen i Sverige är som i ett land där det är inbördeskrig. Jag kommer ta upp några bevis för det. Men innan jag går in på det så vill jag läsa upp definitionen på inbördeskrig till er. Och så får ni själv bedöma om det stämmer med Sverige. Definitionen på inbördeskrig är en våldsam konflikt inom ett land som utkämpas av organiserade grupper som strävar efter att ta makten. Det kan även vara ett försök att ändra regeringens politik. Okej, så organiserade grupper som strävar efter att ta makten. Okej. Då vill jag gå in på gängkriminella i Sverige som har tagit över makten, eller som media säger, klaner. Jag vet inte om de anser att klaner låter lite lindrig eller lite bättre. Men polisen använder ordet gängkriminella. Och då vill jag berätta om vad Moderaterna, unga Moderaterna, säger om gängkriminella i dagsläget. De säger så här: de kriminella gängen håller delar av Sverige i ett järngrepp. Regeringen står handfallen i ett läge där sprängningarna och skjutningarna eskalerar. Det sägs att det är hela 60 områden som klassas idag som särskilt utsatta. Och polisen har gått upp i stabsläge i alla storstäder. Okej. Okay. Sveriges Radio sa så här för 3 veckor sedan. Hittills i år har 15 personer skjutits till döds i Stockholm och 37 har skottskadats. En kartläggning gjord av polisen som Aftonbladet rapporterar om pekar ut 676 personer som gängkriminella i Stockholmsområdet 2020. Märk väl, bara inom Stockholm. Och bara de som man har hittat och kunnat kartlägga. Sen är det ett mörkertal med gängkriminella som de inte fått span på. Okej, det var det om gängkriminella. Då vill jag berätta om en helt dagsfärsk nyhet. För att de här, enligt definitionen på inbördeskrig, så skulle de här organiserade grupperna försöka ta makten. Är det så i Sverige? Ja, det är det. Idag stod det i Fria Tider att polisen var måltavla för en handgranatsattack. Var då? Jo, i Uppsala. 6-tiden i morse så kastade man en handgranat i ett flerfamiljshus där en polis bodde. Och det var förmodligen en hämndaktion, säger man. För att den här polisen är väl inblandad i att ta fast de här gängkriminella. Aftonbladet säger så här: att eftersom man har gripit personer och beslagtagit vapen och knark för 2 miljoner kronor, så hämnas nu de här gängkriminella. Och vad gör de då? De har avlossat skott mot trygghetscentret i Märsta centrum. De har kastat in en molotovcocktail i kommunens huvudkontor på Märsta. Och som hämnd för att man har slutat ge de här kriminella deras familjer socialbidrag, så har man eldat upp 32 bilar i Märsta. Vad försöker de organiserade grupperna göra? Jo, de försöker ta makten. Vilket är definition på inbördeskrig? Ganska intressant. Jag har en annan definition på såna omständigheter, hur det blir i ett land innan det är inbördeskrig, så får ni se om ni tycker att det stämmer. Punkt nummer 1 är att yttrandefriheten begränsas. Allmän känsla av oro ökar. Samhället blir mer segregerat. Ökad kriminalitet. Ökad våld. Skilda språkliga koder. Institutionerna försvagas. Korruption tilltar. Ekonomin planar ut. Undantagslagar. Diktatur. Inbördeskrig. Känner ni igen det här? Det är så Sverige ser ut idag. Alla känner igen det, att yttrandefriheten har begränsats. Man kan inte säga längre på sociala medier vad man syns om saker och ting. Det blir borttaget, censurerat.
statyer på välkända personer tas bort. Man försöker radera den nordiska historien. Så ja, ja, yttrandefriheten begränsas. Resten behöver vi inte ens räkna upp, det här med kriminalitet och ökad våld. För hur ser det ut i Sverige dagligen? För de som inte bor där så kan jag bara räkna upp lite grann om hur det ser ut i Sverige. För det är förskräckligt. Det sker skjutningar varje dag. Nu från januari till oktober i år så har det skett 315 skjutningar. Och det här är liksom inte... Det här är inte de som blir knivhuggna eller liksom vanlig misshandel, utan det här är enbart de med skjutvapen. Enbart de. Så det är mer än en om dagen. Rån varje dag. Idag så stod det också i nyheterna att det skedde 5 rån på 40 minuter i Göteborg. Så inte ens en timme tog det att göra 5 rån. Förnedringsrån är också ett nytt begrepp. Fanns inte förut. Fanns inte 2-3 år sedan. Vad är det för någonting då? Jo, man rånar yngre. Man rånar barn. Förnedrar dem. Klär av dem. Misshandlar dem. Pissar på dem. Och så lägger man ut de videorna på sociala medier. Varför gör man det? Jo, för att visa att det är man som har makten. Man har tagit över makten. Var inte den definition på inbördeskrig? Jo, det var det. Sprängningar i Sverige. Det vet alla att Sverige är det land i Europa som leder statistiken i sprängningar. Förra året, år 2019, så var det 257 sprängningar. Så det exploderade varje dag. Det är värre än i Syrien. Kvinnor blir våldtagna och barn blir sexuellt utnyttjade. Mellan 4-5 kvinnor minst, bland vissa dagar fler, så våldtas det dagligen mellan 4-5 kvinnor. Rape capital of Europe. Det är Sverige det. Så ser det ut i Sverige. Och vad säger svenska regeringen? Jo, Sverige har aldrig varit tryggare än det nu. Man säger inte rent ut att nej, det här vet vi inte vad vi ska göra med, utan man bara blundar och låtsas som man inte ser problemen. För att förstärka det här ännu mer, mitt argument då vill jag ta upp ett annat land, hur det var innan det blev inbördeskrig, och då vill jag berätta om Libanon. För de som inte vet, så bröt ut inbördeskrig i Libanon 1975. Hur var det i Libanon innan det bröt ut inbördeskrig? Ja, faktum är att Libanon betraktades som ett av de mest välfungerande och stabila länderna, eller landet i Mellanöstern. Ja, du hörde rätt. Den allra mest stabila landet i Mellanöstern. Vad hände då? Jo, man börjar ta in invandrare och migranter, framförallt från muslimska länder. Och vad hände då? Jo, den muslimska delen ville ha ökad makt. De ville inte anpassa sig till landets lagar och regler. De ville isolera sig i egna grupper och, som jag sa förut, ha mera makt. Det är vad som skedde. Jag vill sammanfatta från en historiebok faktiskt vad man säger om Libanonskriget, om inbördeskriget där. Det står att om man tar och sammanfattar om varför inbördeskriget bröt ut, kan man säga att landets första president och premiärminister slog fast att Libanon inte kunde ha en given nationell identitet. Varför inte det? Jo, eftersom landet hade en homogen befolkning med olika historiska bakgrunder. På grund av de olika befolkningsgrupperna i Libanon så slog de även fast att maktfördelningen skulle baseras på trostillhörigheterna och hur stor respektive folkgrupp var i antal människor, det vill säga dess demografiska styrka. Men då siffrorna ändrades för de olika befolkningsgrupperna växte snart ett missnöje bland grupper som ansågs ha för lite makt. I första hand hos den muslimska befolkningen som växte i antal.
Denna grupp krävde större maktbefogenheter i jämförelse med den kristna befolkningen som ständigt minskade. Känner vi igen det? Är det inte så i Sverige att den muslimska befolkningen kräver nu större maktbefogenheter? Jag läste alldeles nyligen. Jag läste alldeles nyligen att man har bildat ännu ett till muslimskt parti som vill in i riksdagen. Och vad säger den ledaren? Jo, han säger att om SD vinner valet, då kommer man att starta ett inbördeskrig. Den muslimska befolkningen i Sverige kräver bara mer och mer rättigheter. Man vill inte integreras in bland svenskarna. Så är det. Det här är inte bara ett svenskt fenomen. Vi ser att den muslimska befolkningen faktiskt har för avsikt att bestämma i hela Europa. Och där man inte får som man vill, då tar man till med egna handlingar för att visa att det är man som bestämmer. Den här historieboken säger en till intressant sak. De säger att de sittande makthavarna hade mest arbetat för att förstärka sin makt och rikedom istället för att förena sig med massorna och bidra till en bättre politik. Det här låter ju som Löfven och company. Gör inte det? Han har jobbat för att förstärka sin egen makt och rikedom. Det låter faktiskt som de flesta politiker i alla nordiska länder och europeiska länder. De är inte intresserade av att landet ska få det bra, att befolkningen ska ha det bra. Det som är Solberg, vad jobbar hon för? Jo, hon kollar bara på sitt lönekonto och hur hon ska bli trygg i FN och allt det här. Hon har sitt på det torra, har hon. Så skit i Norge och folket. Man behöver faktiskt bara så här liksom läsa på lite historia. Så ser man att ja, Sverige är på väg in i ett inbördeskrig. Det är tyvärr sant, vare sig du vill tro på det eller inte. Om det inte redan är så att det är inbördeskrig. För de kriminella gängen och invandrargrupperna, det är de som bestämmer i Sverige. Och Norge är på god väg att gå efter. Och alla de andra länderna. Så vad är det för scenario vi kommer se då? Jag kan inte förutse framtiden, det kan jag inte göra. Jag är väldigt bra på att läsa historia och tala om att så har det varit. Men jag brukar sitta och analysera världshistorien och tänka hur gick det då? Och därför så tänker jag tänker mig två scenarion nu. Med tanke på att svenska makteliten, regeringen har gett upp, de gör nada åt det som sker. De kommer inte få kontroll på det kriminella våldet och invandringsvåldet. Det kommer de inte göra. Vad gör svenska polisen? De försöker få upp få ordning på det med pizza, bullar, saft etc. etc. Bygga fler fritidsgårdar. Det går inte. Och där, nu har det gått så långt så nu istället för att försöka få kontrollen så ger polisen upp. De har inga maktbefogenheter. Vissa områden i Stockholm till exempel så kan man kan inte åka dit. Polisen måste ha skydd för att åka dit. Jag har själv varit på plats och sett hur illa det ser ut. Det är som att vara i en krigszon. Okej, så två scenarion. Hur ska det här sluta då? Eftersom regeringen, som jag sa, inte gör någonting, det är nada där. Då tänker jag mig att antingen blir det så att eftersom de här våldskriminella, våldgängen tar över, så blir det upp till de enskilda individerna att försöka försvara sig och styra upp det. Det här ser jag faktiskt redan ske. Man flyttar ut på landet. Nästan alla mina vänner och bekanta från Stockholm har flyttat ut på landet. De drar sig bort från storstäderna där det är som värst. De backar, flyttar ut på landet, försöker bygga upp sin egen lilla trygghet där. Men vad händer sen då när de gängkriminella ska ta över landet där? Då vet jag inte hur man kommer gå tillväga när man försvarar sig. Blir det fullt krig då? Det är det första scenarion. Den andra scenarion är det som har skett väldigt många gånger i världshistorien. Det är den att
folket blir så trötta på att makteliten inte gör något så att de gör uppror mot makteliten. Och det blir inbördeskrig därför. Så det är en dyster fråga jag tog upp. Men det är ingen som vågar snacka om det. Jag vet en som skrev det på sin Facebook-status för ett år sedan att Sverige är i inbördeskrig. Han fick sparken från sitt jobb. Nu kan inte svenskarna göra så mycket med mig för att jag sitter och gör den här videon. För jag är ju inte i Sverige just nu. Och jag kan inte få sparken från något jobb. Så därför kan jag sitta och säga det här. Men vi får väl se hur censurerad den här videon blir. Men det här är dagens sanning. Det är så läget är. Och det är upp till er folk och våga inse att tyvärr. This is it. Och jag hoppas alla tar åt sig. Jag hoppas att de länder som inte är i samma situation som Sverige än tar åt sig och ser Sverige som ett varnande exempel innan de måste också säga game over.